with them. So hi. Aww. But you don't. Du här idag. Ja. Kolla på mitt hår. Du här idag. Ja, hur mår ni, Malin? Jag vet inte. Det ser ju ut som Nils Karlsson på sling. Kolla den här. Malin, den här. The hills of ice. Kolla här. Okay. Kolla mina läppar. Kolla dina tänder där, öppna mun. Jag tycker det är snyggt såhär. Jag ser ut såhär. Kom och kolla, varsågod. Kolla mina långa fingrar. Vi på rås, Malin, såhär. Kom där på mitten, det är kul. Kolla mina ögon, jag ser ju störd. Det här är kul, jag gillar den här. Desi, jag kan inte flytta på mig för nu är jag värsta bra. Jag har väldigt långa näsborrar. Jag har så liten mun och jättestora ögon. Det känns 3D, kolla. Det ser jag kom från. Nu tycker jag att vi ska titta på den. Fan, var 2 minuter nu.